på med. Nästan 60 000 tillslag. Det tar nästan 6 timmar att trixa så länge, och det ska jag inte försöka slå här idag, utan idag blir det full fart istället. När jag kom in på trix då innan vi kör igång här, jag satt hemma framför tvn och tittade på fotbolls-EM. Det var år 2000 tror jag det var fotbolls-EM, och rätt på oss blev det paus i en av de här fotbollsmatcherna, och in i tv-rutan kom Davids, en kille från det holländska fotbollslandslaget. Han hade långa rastafläter, specialgjorda coola glasögon, och så hade han med sig fotbollen. Han kom in och trixade lite grann, och så körde han det här, gjorde runt trixet, och så stannade han bollen på foten, slängde upp bollen på nacken, och så slängde han ner den och trixade lite till och slog till bollen med korsade ben, och sen var det slut. Jag, Fidan och mina andra vänner gick ut och tränade samma kväll. Vi klarade inte detta i början, utan vi hade hela sommarlovet på oss att träna. Jag brukar säga det, sommarlovet, det är den bästa tiden på året för att träna på något man vill klara av. Vi var ute varje dag, och till slut då så klarade vi de här trixen. Nu kör vi lite uppvärmning idag. Du kan låta musiken vara kvar, så kör vi igång lite lätta trix bara till en början. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot sun and less in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your when I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul. You have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Sänker den lite grann i alla fall. Så, det var lite uppvärmning. Alldeles strax så kommer jag hoppa ner här och köra ännu svårare tricks. Ni kan sänka musiken helt där. DJ bara, så tack. Och den här utmaningen jag gjorde då i samband med kretsloppet. Du kan sänka musiken helt. Inte än, om en liten stund. Den här utmaningen jag gjorde då, det var egentligen en ganska korkad idé jag fick. Jag var på semester och så satt jag och funderade på, jag vill göra något extra svårt. Jag vill göra något som är svårare än att trixa nästan 60 000 gånger. Jag hade slagit 2 världsrekord i tv tidigare. Jag hade trixat över 135 tillslag på 1 minut på vänster och höger häl. Jag hade också slagit ett annat världsrekord i tv när jag låg på foten, ryggen och trixade med fotsulorna så här. Men jag vill göra något som var ännu svårare än detta. Något som inte egentligen gick att klara av. Så jag fick idén då om att vara en del av kretsloppet här i Borås. Vara med på den här springtävlingen. Så jag ringde till arrangören och berättade om min idé att springa 1 mil trixandes med bollen. Nej, Emil. Det är omöjligt att trixa 1 mil utan att tappa bollen en enda gång. Nej, det är det inte, sa jag tillbaka. Jag kommer klara detta. Utan att egentligen ha testat att springa mer än 1 kilometer. Men jag sa det, jag kommer klara detta. Och så bestämde vi oss då för att jag skulle vara en del av kretsloppet. Och
Jag gick ut samma dag som jag hade pratat med den här arrangören då och bara testade och sprang lite på gården där jag bodde. Så jag var ute och sprang lite grann, bara ungefär i detta tempot. Och så kom jag ungefär 400-500 meter. Sen började jag få kramp i baklåret och i vaderna och ont i ljumskarna och allt vad det var då, och tappade bollen. Och jag tänkte, va? Tappa bollen efter bara några hundra meter och jag ska springa kretsloppet en mil tillsammans med 15 000 andra om bara några månader. Så jag tänkte då kanske lite grann i alla fall att det kanske var omöjligt. Och sen då snabbt kom jag på att nej, jag ska banne mig klara detta. Till er barn här då, du som kommer och käka popcorn här framme, vad är det du heter? Om du vill klara av någonting, vad krävs av dig då? Om man ska klara någonting, vad det än är, vad måste man göra? Vad måste man göra för att klara någonting? Man måste öva. Så jag var tvungen att öva så mycket jag bara kunde. Jag var ute 3-4 gånger i veckan, ibland 5 gånger i veckan och sprang med bollen. Grannarna som bodde i mitt område måste tycka jag var knäpp i skallen. Men jag hade bestämt mig att jag skulle klara detta. Så jag tänkte visa er här nu hur det såg ut när jag sprang en mil. Innan vi kör min lilla andra show här. Jag tänkte jag kommer springa fram och tillbaka till hoppborgen här. Jag ställde mig i alla fall längst fram i min grupp. Min grupp skulle starta klockan 2. Och i min grupp var ungefär 500 personer. I gruppen framför mig som hade startat 15-20 minuter tidigare. De var också ungefär 500-600 personer. Jag ställde mig i alla fall längst fram, för jag ville ha en bra start. Jag ville inte hamna bland allt annat folk och kanske riskera att få en tackling eller knuff. Då hade jag tappat bollen. Längst fram ställde jag mig. Och så räknade konferensieren ner då. Så 3 och 2 och så. Jag tänkte visa här hur det såg ut egentligen. Jag kan hålla mig. Så vi ser om jag får upp lite tempo. Men jag ställde mig längst fram, tänkte jag stå en bra start. Så 3, 2, 1. Pang, sa det. Oj, vi ska bara se. Förlåt, ingen fara. Jag blev lite rädd där bara, vi ska se, köra en gång till. Jag startar härifrån istället, så ska vi se. Så det gick 3, 2, 1, pang, sa det. Ska vi se om jag får upp farten här bara. Så jag höll ungefär. Får inte riktigt upp farten här. Men så körde jag ungefär. Det här tempot, lite snabbare var det. Nu var det väldigt litet här. Så jag höll detta tempot i ungefär 30 minuter. Efter 30 minuter, efter 25 minuter så började jag komma ikapp de flesta i gruppen som hade startat lite tidigare där. Och då blev det genast betydligt svårare. Jag var tvungen att springa slalom bland folk. Ta mig förbi, upp med blicken och titta och så accelerera förbi. Då fick man ganska roliga kommentarer. Ni får tänka er själva att ni är ute och springer på banan och så andas. Det var väldigt varmt, kanonväder. Och så folk där ute var. Och så bakom då kommer jag som en galning där trixandes med boll förbi det här folket då. Tänkte man, va? Blir vi omsprungna av en kille som trixar förbi oss? Kanske inte var det någon motivationshöjare direkt att bli omsprungna av mig där, men jag fick ju jättemycket energi. Och en gång då, efter nästan 7-8 kilometer, så öppnade sig mitt skosnöre. Jag funderade på om jag skulle skita i och knyta, strunta i och knyta och bara köra på. Då fanns ju chansen då att jag skulle trampa på skosnöret och tappa då. Så jag bestämde mig snabbt för att försöka knyta. Och hur skulle jag knyta? Ska jag nicka bollen och gå ner? Eller klacka den på ena sidan och gå ner? Men jag kom på det att jag hittade ett litet utrymme. Och så stannade jag till lite grann, la bollen på foten och och så svängde jag ner den och så fortsatte jag trixa. Jo. Kan du göra så? Och en mil sprang jag utan att tappa bollen en enda gång. På 64 minuter. 9 minuter. Är det värt en liten applåd eller? Ja. Tackar. Och till alla er barn. Det spelar ingen roll om ni har hur liten er dröm är eller hur stor er dröm är. Ni kanske har en dröm i framtiden att bli jättebra på eller bli en bra veterinär och ta hand om djur. Eller någon kanske vill bli bra på att hålla på med datorer eller vad som helst. Och allt är möjligt att klara av, men man måste, alltså som jag gjorde på kretsloppet, träna. Man måste träna ruskigt mycket.
Samma sak på sommarlovet när jag skulle lära mig att lägga den på nacken. Jag var alltså tvungen att träna riktigt mycket. Så ska ni klara någonting, alla barn och ungdomar, så kan ni klara det. Men det gäller alltså att kämpa, kämpa och kämpa och kämpa. Nu ska vi göra så att jag kommer ställa mig i mitten här. Eller vi kan, jag kan stå här uppe på scenen. Den har torkat till lite grann. Så vi kör igång om 10 sekunder med lite musik.